Ja, börja med det då. Smidigt. Vad är din snurr? Skojar du? Okej, ja, så. Okej. Okay. Mm. Nej, jag har redan börjat. Okej, hej och välkommen till vloggen. Tack för det. Hur känns det att vara tillsammans med Sveriges största vloggerska? Ja, det är stort. Det är inte kvar för muligheten till det, så... Det är alltså inte varje dag man får möjligheten till det. Okay. Så jag måste bara uppträ skicklig då, så jag kan upprätthålla detta. Ja, kan du berätta lite om dig själv? Ja, jag heter Johannes. Jag är 94-modell, 20 år gammal. Jag spelar fotboll på skolaget och jag pluggar business administration. Spelar du vanlig fotboll eller amerikansk fotboll? Jag spelar vanlig fotboll. Mm-hmm. Vad spelar du då? Då spelar jag mittfältare. Och högerback. Högerback, alltså. Mm. Så jag inte så många mål på mig, men... Men du stoppar många mål? Jag stoppar mål. Ja. Trivs du bra här? Jag trivs väldigt, väldigt bra. Väldigt bra. Då har jag varit heldig att vara samman med dig, så då stiger det, vet du. Han känner sig alltså tursam att han har mig. Det är det han vill säga. Ja. Försök bara översätta om det är någon som är efterbliven och inte förstår. Man vet aldrig. Men norsk är lite fruktansvärd kanske. Nej, fruktansvärd är det inte, men den är lite svår att förstå. Ja. Tycker du att jag är duktig på norska? Ja, du... Du är ganska bra. Du är ganska bra. Du är... Speciellt när du har sagt stavanger, så är du ganska mysig. Ja. Så, men jag vill att vi ska prata ännu mer stavangersk. Ja. Men det kommer inte hända. Okej, okay. kan du berätta lite? Kan du berätta lite? Ja, jättebra. Ha? Ja. Fortell hur kusen med träffades. Det, Anna, det var på... Anna, men träffades ju lite... Berätta nu! Ja. Du är en god väninne med Mari, som är min trivvänning. Syssling, ja. Så då träffade jag lite via det. Första gången var efter en fotbollsmatch. Precis. Tyckte du det var söt då? Då tyckte du det var ganska söt alltså. Okej. Okay. Du var lite... Det var inte så mycket prat akkurat där då. Nej. Det var mest bara handshake och liksom. Så... Men det var först egentligen på Halloween att... att jeg først forstod hvilken drømskjei Anna Lagerlöf var. Altså, lol. Da... Ja, det var veldig mysig. Ja. Så da, etter det, så var det... Da var det hukt. Da var det hukt, så da gikk det en vei. Ja. En vei for det. Halloween er ganske lenge siden. Det tok ganske lang tid enda. Ja, det er et godt poeng. Det gjorde det. Det var litt sånn, frem til jul, så var det ikke helt... Vi bare hadde vært med hverandre, og jeg tog det jo på date, Tines plass. On the border. Ja, vi var på date, min første date var på meksikansk ställe. Det, ni som känner mig vet att jag gillar inte meksikansk mat, men det hade inte jag hjärta nog att förklara. Nej. Så det var mysigt också, men så var vi ju till Miami nu i spring break. Precis, hur var det då? Det var otroligt grejt. Det var kul alltså. Väldigt käckt. Du lägger ju inte ens om till svenska nu. Nej, det är lite dåligt på det. Nej. Så jag försökte att prata. Men det var jättekul. Det var väldigt väldigt trevligt. Det var kul att åka med Anna. Hon hade varit där innan. Mm. Så jag... Hon kände ju stället ganska bra. Mm. Solte oss ganska mycket och åt jättegod mat. Och till Harry Potter i Orlando. Precis. Gillar du Harry Potter eller? Lite kanske. Lite. Han, för det känner mig gott så han är mitt idol. Han är, ja. Så han, det var, du blev med en annan gång också. Precis. Lol. Okej, okay. Kan du förklara, kan du säga vad som är det bäst med mig? Jag vill att du ska säga det nu. Ja, Anna, du har många goda kvaliteter. Ja. Det är väl som jag har påpekat för att personlighetsträcken det är det som skiljer dig ut på ett sätt. Ja. Anna, jag är liksom inte särskilt mycket snyggare än alla andra, men jag har tydligen en bra personlighet.
så jävla skönt. Nej, nå tolkar det. Nej, du är väldigt stygg alla, men du är alltså personliga sträcken i det, det är liksom att du är så snäll. Ja. Omsorgsfull. Ingen av er hemma håller med om detta. Det är det som är härligt. Ja, ah, okej. Okay. Initiativrik och ganska roligt till tider. Till tider? Till tider. Ibland alltså? Ibland. Du har inte alltid rolig. Du har lite jobb med, men nej, du får du sprudlar, kan du säga. Shine up dagen. Åh, gud. Nu samlar du många pluspoäng hemma, tror jag. Mm. Ska du komma till Sverige i sommar? Hvis jeg får lov til det, så ja. Har jeg hjertelyst til å komme. Jeg har hørt så mye positivt om mitt sommer. Ja. Heter det mitt sommer? Ja, og hvor skal du fira det da? Jeg tenkte i Malmö eller Göteborg. Mm. Ja. Kult, nu er det rolig. Nu er det riktig rolig. Nei, jeg skal påbegynne i Stockholm. Ja. Så det, hvis jeg får lov til det, så hadde det vært jättekul. Mm. Så det har hört så mycket bra av det också. Tycker du att det är svårt att förstå mig? Eller tycker du att vi inte förstår varandra? Med språk. Det är många som undrar ja. om vi pratar engelska med varandra. Lol. Ja, det är du är rätt bra på att förstå norska. Ja. Så bra. Du är duktig på att förstå svenska också ju. Eller vi fattar. Ja, men vi fattar ganska bra. Det är väldigt sällan vi inte förstår. Ja. Det är det. Men då säger vi bara det, så reder vi ut den situationen. Men det, men ifall med för mig har liksom lust att förstå kan då också då ja. Då lägger jag förstå lite mer, men jag pratar ju ganska snabbt så det är lite. Ja. Men du bor med Mari så då har du precis. Har lite där. Så jag tror inte man har sagt mig på engelsk, kan man det? Nej. Nej. Det hade bara varit töntigt. Det är töntigt, ja. Ska jag ta en sista fråga kanske? Ja. Nej. Nej, jag vet fan, jag vet inte ens vad jag ska fråga. Nej. Ni ställde ju inga frågor, era jävla bloggmuppar. Du kan säga vad jag tycker om bloggen. Ja, vad syns du om bloggen? Bloggen är väldigt spännande. Ja, skönt. Okay. Jag har inte så bra svar på det. Nej, det var jävla spännande. Ja, ja. Jo, vad ska vi göra nu? På våran YOLO-dag. Ja. Vi ska göra något spännande. Vi ska göra något kul idag ju. Det ska vi. Ja. Det ska jag har kommit med ett bra förslag. Ska vi dricka cola idag? Är det det som händer? Ja, ska vi det? Ja, kul. Det är sovande, tror jag. Gud, ja. Men skydiving kan vi göra. Ja, det blir så bra. Vi ses, mamma. Vi ses. På andra sidan. Ja, tack så mycket för att på intervjuet, det är travelt schedule också i vår videoåttning. Alltså, fy fan. Ah, ja, vill du hälsa något sista? Ja, jeg gleder meg til å treffe alle sine venninner. Ja. Det blir jättekul. Bare venninner, du gleder ikke til å få mine kompiser. Killerne også. Killerne også. Ja. Det blir veldig kul. Så det blir veldig kul. Ja. På midtsommer. Bra. Ok. Puss. Peace out.